Jag är en ganska lycklig man som jobbar så lite jag kan. Enligt vissa brist på karaktär, men det lever ofta i misär. Ska jag lägga mina goda år på att ignorera själens sår? I vårt land finns en färdig mall, slit och flit tills du blir kall. Det är inget som för mig tyder på stor lycka bland det som lyder. Så min väg blir en annan som jag tycker är mera sann. Stretcha, dricka kaffe och skriva. Sen kan jag ut i staden kliva. Går en bit ut på dess gator, observerar några skator. Äter lunch ute på stan. Mycket lyckad blev den dagen. Fint. Jättefin, bravo!